Parallellt med Champions League spelar vårt ungdomslag för andra året rad även Youth League. Johan Brannefalk, ni inledde med 0-0 borta mot Paris Saint-Germain. Folk som inte såg matchen, hur skulle du summera den? Mycket försvarsspel. Paris tryckte på bra. Det är ett väldigt bra lag som har förmodligen stött sig bra i allsvenskan. Tekniska, snabba spelare. Så taktiskt drag och backa hem och försöka försvara målet så mycket som möjligt. Kom till vissa lägen som vi kunde förvaltat bättre, men ändå blir väldigt nöjda med 0-0. Men om man, ni spelade ju även Youth League förra året, om man tittar på den här matchen, vad känner ni att ni har tagit med er för lärdom? Ja, med förberedelserna, kvalitet på motståndet, även fast tyckte PSG var bättre än de lag vi mötte i fjol, så vet vi ändå vad som krävdes för att ta poäng och kanske vinna. Men ja, som sagt, 0-0 är bra. Ja, alla förberedelserna, hotellet, uppladdningen, resan dit, allting, alla som startar matchen nu mot Paris har i stort sett spelat minst en Youth League-match förra året. Så det var rutin, om man kan säga så, i laget inför den här säsongen. Jag vet att både Tore Savino och Anders Palmer pratade förra året om att ni hade ett väldigt ungt lag jämfört med motståndarna. Kan du märka av det att ni kommit i kapp lite mer där också? Ja, absolut, både fysiskt och taktiskt så är vi bättre i år, tycker jag. Även ifall vi kanske har ett ganska ungt lag i år också, med 3-97 kvar i laget, och de andra lagen kanske är bara 97 som vi möter, och sen får vi hjälp med Frans ibland som är 96, men jag tycker vi är unga fortfarande, men vi står oss bra även i allsvenskan. Men om du tittar på när ni spelar här hemma i Sverige och när ni spelar ute i Europa, på vilket sätt skiljer sig ert spel? Här hemma i Sverige är det vi som ska vara bollförande och gå till attack och göra många mål. Ute i Europa vet vi våra begränsningar, då blir det mer taktiskt att backa hem och försöka försvara. För egen del, hur ser din egen uppladdning ut inför de här matcherna? Nej, men det är väl att lyssna på musiken när man taggar igång. Ja, börja med frukosten, äta bra frukost och lunch och sånt. Och ja, ta det lugnt och vila, inte hålla på och flamsa och skoja för mycket. 15.30 på onsdag så är det Real Madrid som kommer besök till Malmö IP. Snackas om en bra publik, så har sålt många biljetter. 3000 kommer troligtvis komma och se på matchen. Hur känns det med det publikstödet? Jo, det är klart det är betydligt roligare att ha mycket publik på matcherna. Om man jämför här i Sverige på i allsvenskan så är det 50-100 personer. Sen nu 3000, det är klart det betyder mycket. Mycket att höra. Man blir mer taggad att höra publiken sjunga igång och så heja. Så det är klart det är kul. Och de som kommer och ser matchen, vilken typ av matchbild tror du de får se? Förhoppningsvis mer anfallsspel från oss. Beroende på hur bra Real spelar. Men jag tror vi backar hem lite i början och känner på Real. Sen ju längre matchen går så kanske vi börjar känna mer på dem. Men är det något som är uttalat att ni ska vara mer offensiva här hemma? Nej, det är väl inte. Det är väl mer vårt självförtroende som stärks och höra publiken bakom oss som kanske driver en och spelar mer offensivt.